Det här är då själva Auspuffanlage, som tyskarna säger. Och långt och smalt rör. Kommer ersättas med lite trevligare saker än det där jävla posten. Ganska långt faktiskt. Men det är klart, det är ingen jätteliten by. Delar av den mekaniska insprutningen ihop med insugsröret. Lite härliga länkage som tydligen inte går att gasa just nu. Sen är det bara lite slangar och vanligt kraft. Huven har vi rädda så att den inte ska få onödiga skador. Får ligga här och gömma på sig ett tag. Men ja, och ute. Nu kom det nyss en åskskur och det har kommit lite regn, men det skulle behövas betydligt mycket mer regn, för det är riktigt kvavt idag. Men vi kämpar väl vidare helt enkelt, så får vi se hur långt det kommer denna dag. Men visst är det väl en skönhet, den är ju makalös. Vad är det dags för nu då? Lite kylar och grejer eller? Ja. Kylar och kylarslangar, lite styrning, lite fjädring och sen lite el. Lite el. Och sen kardan, va? Det var en ganska söt kardan. Lite inredning däremellan. Den påminner om de här McDonalds-sugrören som heter milkshaken ungefär. Mm. Ja. Jag får filma när den är sen. Men den lite kördes in i morse. Också. Ja, det hinner vi nog inte med idag. Men den ska det ju behöver vi ta för en låda. Växelskapsspaken. Ja, men det var inte så mycket till inredning, va? En damask. Nej, lite av golvmattan. Ja, men stolar det får sitta. Ja. Ja, vi tuffar vidare. Ja, det här var lite spännande onekligen. Det här är då fjäderbenstorn. Nej, det är inga fjäderben. Det här är alltså karossens gummimuff som ska hålla framvagnen. Den är helt separerad på bägge sidor. Så bilen har egentligen hängt i stötfångarna och krängningshämmarna. Stötfångarna? Stötdämpare. Är det så det heter? Nej, men det här var lite... Du har väl inte buskört på bana, Pontus? Nej, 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 men då är det föregående ägare. Jag har inte kört ut i terrängen heller och jag har framförallt inte kört kombanan. Nej, och det finns inte på film. Nej. Här har vi en bränslepump, antar jag. En stor mekanisk mockafjärs. Mm. Och en liten oljesticka. Är den tydlig nog vart den är, tycker jag? Ja, jag tror det. Och här har vi lite konstiga grejer. Lite spännande pryttlar. Och en jättestor växellåda. Ja, den är enorm. Den håller för minst 290 meter. Ja, den är inte stor. Och man kan säga att de har inte fega när de har smort. Nej, de har inte här bak. Nej, de har inte snåla. Så underhåll, det har man haft gott om.
Ja. Ja, men det här var ju spännande. Ja, tack lilla motor för nästan 60 år trogen tjänst. Ja. Men den ska nog få överleva lite till. Den kommer nog att hamna på hemmaplan i Tyskland här, förmodligen. Det skulle jag väl tro. Ja. Har du, har du någon svensk som snabbt hör av sig? Ja, då får de hojta till. Finns det running gear till en hel sån här? Det finns mycket pryttlar över. Yep. Mm. En komplett drivlina kan man säga. Alltså, en kylare och hela helvete. Jajamän. Allt utom bränsletanken. Coolt! Ja, så kan det se ut. Och hur ser det ut här då? Ett stort gapande hål bara. Mm. Inte rost här där, men inga katastrofer. Nej. Inga katastrofer. Bara lite... lite filiduttande. Lite men då har vi en bakvagn vi ska ta imorgon då. Mm. Ja, vi hinner väl påbörja lite då. Coolt! Tror du någon separationsångest nu? På väg ner med en bakvagn va? Ja. Ja, kör ska vi se om vi släpper då. Ja, det mesta släpper faktiskt som det ska trots att det sitter där sannolikt sen... många år tillbaks kan vi nog konstatera i alla fall. Ja. Coolt. Då har vi kvar den här litet stag som håller axeln i sidled. Sen efter det så är det faktiskt bara stötdämparna och en jättebult som går upp genom golvet. Där ser man den härifrån. Ja, du ser ju så. Bredvid den som har suttit. Bredvid. Där går den. Den var för här. Den här. Till saken går upp i golvet. En stor gummimuff. Så det är den och stötdämparna. Och den som är kvar just nu. Den ska bakvagnen ner. Fascinerande konstruktion på den här bakaxeln tycker jag. Ja. Då kör vi väl på då. Kanske undrar varför jag satt lite spännande fram. Och det... det är väl egentligen så enkelt som att man blir lite feg med åren, för går man iväg en bit så inser man att det är ingen tyngd kvar i motor och växellådare. Och går vi ut en bit så vi står kanske här. Då ser man ju att jag har väldigt mycket tyngd bak just nu. Så vi har alltså rullat bak karossen på saxlyften för att komma åt de främre länkarsinfästningarna. Och den var väldigt typ på nollpunkten där, så det var definitivt läge att säkra upp en spännband. Så man kan jobba tryggt och säkert. Men från det här läget så ska det funka. I alla fall i teorin. Och det brukar räcka långt. Vad är det där nere då? Ja, det var lite bultar här. Ja. Och där har vi stötdämparna. Och där har vi den där punkten i mitten. Jag vet inte om vi ska döpa på point of gravity. Typ. Ja, men kör på då. Lite verktyg där. Ja. Kan det vara 13, 14? Nej, klockren 15. Nej. Här är 14 så kommer det för stor. Så är det? Nej. Ah, nu. Är du säker på att det är rätt? Ja. Behöver du någon hylsa eller? Ja, det ligger där. Har vi det där? Ja, det aha. Men det var kraftgrejen. 13. Här är 14. Vad sa du att du vill ha? Jag tror inte jag kommer som en lång. Du har spärringnyckel 14 då? Ja, eller en kort.
Vad sa du? Kort 14 hylsa? Ja, men vad vill du ha för size på hylsan? Halvtum eller? Nu får du ingen krafthylsa. Det ska vara lite... Det ska vara lite mer spänning. Det ska vara lite mer verklighet. Inte bara film och fiction liksom. Det är ju nästan för lätt. Ja, för lätt. Jävla schysst högtalarinstallation där. Med sockerbit och grejer. Mm. Skriver ner ett elschema den sen att grön går till guld. Kan det där vara? Kan det vara en 22 kanske? Mitten där. Ja, jag tror det ligger en sån där uppe på. En stor kort. 24. Där då. Ja, det var 24 vi ska ha. Sa ju det. Det är bara att det inte kommer in på film. Precis. Det här bör ju vara sista då. Ja. Ska testa? Ja, kör på. Håller du i mig? Nej, det får du använda. Släpp de där 19 eller vad det blev på en gång så det bara... Vad säger du om bagagen? Är det lagom stort eller? Ja. Helt okej. Ja, får du rum så är det ju lagom size. Det är lite lågt i tak på mig. Ja, vi får bygga om bakluckan. Så. Där är jag. De där kan du rulla bort kanske. Välkommen nu så ska vi ta och hissa och se om bakvagnen stannar kvar på backen. Ja. Jag hissar lite sakta. Är baka. Nu blir det lite mer visuellt hur den här bakvagnen ser ut. En trippelfjädrig konstruktion. En, två, och sen den lilla stacken som hoppar ur sitt läge. Jag ska bo där då. På något sätt. Och så har man då en led här. Och en lagningspunkt där. Och så satt ett stag där från en kila. Det är lite lätt. Kamberförändring vid utfjädring kan man ju säga. Samma sak att fast åt andra hållet när du fjädrar ihop så det är väl därför inte blir så lyckat. Ja, men här får vi gå till de sällan jaktmarkerna. Jag tror jag ska försöka få iväg det här till Tyskland ihop med allt annat som vi inte ska använda. Gott. Vad gör vi nu då? Tank, tror jag. Tank? Bra, cool. Tanken ska, ja den ska ritas bort, den ska återanvändas men den tar vi bort för att slippa... Få elda upp verkstaden. Mm. Ja, men dragkroken är väl en bra grej att ta bort.
har ett par väl ingeggade bultar där. Och ett par där. Nu är vi kanon. Och så tar vi tanken efter det. Jo. Vi har en plan. Vi kör på den. Gör det. Titta. Det mörs stänkskydd. Direkt.